Det är också dagens dubbels första avdelning, alltså när vi har ekipagen på väg upp bakom startbilens vingar. Ur svängen cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har två Estelle Godiva. Här kommer tre Ocean. Längre ut också nummer fem Lower Max. Här laddas sex Icicle Lam. Flera intresserade den första biten när vi har mitt i banan fem Lower Max. En bit ut nummer sex Icicle Lam. Galopp för tre Ocean. Sex Icicle Lam provar allt jämt. Är på väg att ta över täten följt av nummer fem Lower Max. Sedan har vi två Estelle Godiva. Här laddar fem Blower Max upp utvändigt om nummer 6, Icicle Lam. Kommer upp till 500 meters passering, kilometertiden är 10. Ryggledaren 2 Estelle Godiva, 3 på innen är Twilight Angel. Andra ytter 7 intervall, invändigt 10 Vivacious. Där i andra spår 8 Jax Journey som är i tredje ytter, fjärde ytter för 9 Global Certificate. Följde bakom av nummer 12 Stjärnök Siri invändigt, liksom 11 Galliano Brick. Där bakom också nummer 3, Ocean. Inga positionsförändringar i nuläget med 1200 meter kvar. Längst fram, 6 Icicle Lam. Kommer upp till varvet på en 13. Har 5 Blower Max som etta i andra spår. Andra ytter, 7 intervall. Då är de på gång ifrån kön. Det är 9 Global Certificate som är på gång via tredje. Har med sig 11 Galliano Brick. Mellan hästar 8, Jax Journey som är kvar som trea i andra spår. Det är när vi ska ut på den bortre långsidan. Invändigt läge 2 Estelle Godiva. Men det är 6 Icicle Lam som leder. 9 Global Certificate är på gång via tredje. Har med sig det bakom 11 Galliano Brick. Först ytter jobbar 5 Blower Max. Andra ytter för nummer 7 Intervall. Ryggledaren för nummer 2 Estelle Godiva. Det är läget när vi ska in i den sista svängen. 500 meter återstår med 6 Icicle Lam som provar där framme att ha kontroll på grejerna med nummer 2 Estelle Godiva i ryggen. Här är nummer 9 Global Certificate på gång i tredje. Längre ut laddar också nummer 11 Galliano Brick. Liksom nummer 8 Jax Journey som kommer längre ut. Vi kommer här vid upploppets början tillsammans med nummer 6 Icicle Lam. Icicle Lam som leder. Har några längder till nummer 2 Estelle Godiva. 6 Icicle Lam för nummer 2 Estelle Godiva. Långt ut 8 Jax Journey. Men det är 6 Icicle Lam. Resultat lopp 8, V64-5, V4-3, V3-2, dagens dubbel 1, Anderssons hästsportslärlingsserie, final avdelning 2. Här segrade nummer 6, Icicle Lam och Felicia Molin. 2 nummer 2, Estelle Godiva och 3 nummer 8, Jax Journey. Ordningsföljden 6, 2 och 8. Icicle Lam är uppförd av Amladstock AB, ägs av Lars Hallberg och Tova Bodin. Lars Hallberg tränar Felicia Molin, körde till segern, segertiden 13:05. Och här delar Mats Andersson ut hederspris till segrande hästsägare och körsel. Så är det. Mats som delar ut och vi har kört Anderssons Hästsports lärlingsserie, jag vet inte hur många år. Vet du det Mats? Hur många år kan vi ha varit igång? 6-7 till och med. Anderssons Hästsport som ju finns på Stallbacken. Ni har öppet tiderna där. Anderssons Hästsport alltså. Lärlingsserien, segern till Felix som vinner med Icicle Lam. Och här har vi tränaren också väl på väg över banan också, Lars Hallberg. Felicia som vinner med Icicle Lam. Grattis till segern Felicia. Tack så jättemycket. Och grattis till en otroligt vaken styrning säger jag. Vet du vad jag tänker på framförallt? Nej. Tänker på efter 400 meter. Det var så många som var intresserade av ledningen och så
vrider du på en knapp till på något vis och så sitter du i ledningen 50 meter senare. Ja, jag tryck av. Men hon blev lite vass också. Ja, vart det? Ja, jag hade inte velat köra 13 på varvet. Nej, det förstår jag. Och kanske inte 10 första fem heller. Nej. Men du valde i alla fall att vrida på ytterligare en knapp ut på första långsidan. Det såg så ut i alla fall. Ja, men han sa att hon går bäst i ledningen eller döden. Så det var bara att köra framåt. Med tanke på tempot, de yttre förhållandena, vad säger du om prestationen? Nej, hon var jättebra. Hon var bästa hästen. Var det känslan hela vägen också att du hade kontroll på det här? Ja, jag blev lite när hon blev lite ensam. Då blev jag lite orolig. Men... jag såg det, 100 kvar. Vart det oroligt då? Ja, då blev jag lite orolig, men det var lugnt. Segergesten kom en god tid i alla fall. Ja, det var skönt att få vinna. Hur har säsongen varit för dig, Felicia? Jo, inte kanske lika bra som förra året, men jag är ändå nöjd med årets resultat. Tycker du ska vara, och med den här styrningen också. Tack så mycket. Grattis. Tack. Tränaren, ska vi byta något ord också såklart, men Lasse här också, grattis. Ja, tack så mycket. Vilken ordning du har här nere, du? Ja, det är att säga att det är en fantastisk häst. Ja, det är det verkligen. På vilket vis, vad är det du värdesätter mest hos henne? Allt. Är det så? Ja, hon är fantastisk att göra med. Ja. Är det också vid sidan av travbanan liksom, att det inte bara just under tävlingsmomenten? Nej, hon är fantastiskt jämnt. Men du, vad ska du göra med den här formen framöver? Vad har du tänkt? Ja. Jag vill även köra så länge hon har form. Ja. Prova med, ja, med brodd och grejer. Vi får testa det då. Vad sa du? Vi får prova med lite brodd och grejer. Ja, men det ska väl inte vara någon fara, eller? Jag tror inte det. Nej. Och vilka, vad är det för distanser de ska utöver helst, tycker du? Ja, 1600 är väl, tycker jag, hennes bästa då. Och framspår? Ja, absolut framspår. Ja. Får dundra på lite. Annars får vi stryka. Stort grattis till ett bra tränarjobb. Mm, tusen tack du. Isaac Elham alltså, som vinner. Segerdefilering får vi av Isaac Elham och Felicia Molin.